Kemisk jämvikt del 2. Har reaktionen nått jämvikt? Beräkna Q. Jag heter Niklas Sten och jag ligger bakom hemsidan kemilektioner.se och YouTube-kanalen Kemilektioner. Ja, innan du börjar kolla på den här filmen så kolla först på del 1 där jag introducerar jämviktsreaktioner och jämviktskonstanten. Koncentrationskvoten Q, den avslöjar om jämvikt har uppnåtts eller inte. Om ett system, alltså en reaktion, är i jämvikt, då kommer inte de ingående ämnenas koncentrationer förändras mer, utan då är de konstanta. Om systemet inte är i jämvikt, då kommer reaktionen fortsätta ända tills den når jämvikt. Koncentrationskvoten, alltså Q, den visar koncentrationsförhållandet, eller kvoten, mellan ämnena på höger respektive vänster sida om reaktionspilarna. Och det här är oavsett om reaktionen har uppnått jämvikt eller inte då. Varför beräknar man koncentrationskvoten då? Ja, man kan använda det för att testa om ett system, alltså en reaktion, är i jämvikt. Och Q, den beräknas på exakt samma sätt som jämviktskonstanten K. Alltså man delar koncentration av ämnena på höger sida med koncentration av ämnena på vänster sida. Och så får man ut liksom en kvot mellan dem. Men när man beräknar den här koncentrationskvoten mellan höger och vänster sida, då kan man först inte kalla den för K, för vi vet inte om systemet har nått jämvikt eller inte. Om systemet är i jämvikt, då kommer det vara exakt samma värde på koncentrationskvoten Q som jämviktskonstanten. Men däremot om värdena skiljer sig åt, då har inte systemet nått jämvikt. Vi kan kolla på en tabell här. Om vi räknar ut kvoten mellan ämnena på höger och vänster sida, då får vi liksom fram koncentrationskvoten då. Och om den är exakt lika som reaktionens jämviktskonstant, då vet vi att då har reaktionen nått jämvikt. Om de här värdena skiljer sig åt, då har reaktionen inte nått jämvikt. Alltså systemet, det är samma sak som reaktionen, jämviktsreaktionen. Om vi kommer fram till att Q-värdet har ett lägre värde än K, då är det alltså inte jämvikt och då kommer nettoreaktionen gå åt höger i reaktionsformen. Ända tills jämvikt har uppstått igen då. Jag brukar tänka att ni ser att öppningen är åt höger och kan man tänka att reaktionen kommer fortsätta åt höger, kommer vara högerförskjuten ända tills jämvikt har uppnåtts igen. Däremot räknar ni ut Q och kommer fram till att den har ett högre värde än K. Då har vi inte jämvikt. Då kommer reaktionen gå åt vänster. Alltså nettoreaktionen kommer gå åt vänster. Ni ser att öppningen är åt vänster. Tills vi har nått jämvikt. Och vi kommer ta en uppgift för att visa hur det här funkar då. Uppgift 1. I en behållare med temperaturen 500 grader finns fyra gaser i lika koncentrationer, 0,010 molar. Systemets jämviktskonstant, K, är 5,9 och ämnena reagerar med varandra enligt följande. Kolmonoxid reagerar med vatten och bildar koldioxid och vätgas. Och tvärtom, vätgas och koldioxid kan reagera med varandra och bilda vatten och kolmonoxid. Det var alltså en jämviktsreaktion här. Beräkna koncentrationskvoten Q för att se om systemet är i jämvikt. Det är alltså A-uppgiften. Och B-uppgiften. Om systemet inte är i jämvikt så bestäm åt vilket håll, alltså åt höger eller vänster, som reaktionen kommer fortsätta gå tills vi har nått jämviktsläget då. Ja, tryck gärna på paus och försök själv. Och sen så trycker ni på play då för att lyssna på min förklaring då. Ja, jag börjar med uppgift A då. Beräkna koncentrationskvoten Q för att se om systemet är i jämvikt. Det står ju i uppgiften att jämviktskonstanten är 5,9. Så att om systemet har uppnått jämvikt, då ska alltså koncentrationskvoten mellan ämnena på höger respektive vänster sida bli 5,9. När vi beräknar den här kvoten då, med de givna koncentrationerna, då kan vi inte kalla kvoten för jämviktskonstanten eftersom vi inte vet om systemet är i jämvikt eller inte då. Så att vi kallar den alltså för koncentrationskvoten Q så länge då. Så att vi sätter in
koncentrationerna och så beräknar vi Q, alltså koncentrationskvoten. Och det där var ju koncentrationen som vi fick i uppgiften av. Och när vi räknar ut det så kommer vi fram till att koncentrationskvoten är 1,0. Enhetslös, för alla m tar ju ut varandra här. Så att vi kommer alltså fram till att Q är mindre än K. För när den här reaktionen är i jämvikt, då är kvoten 5,9. Jämviktskonstanten är 5,9. Så att delar man koncentrationen av dem med dem, så kommer kvoten bli 5,9 när vi har uppnått jämvikt. Nu har vi räknat ut att kvoten är 1,0. Alltså ett lägre värde på Q jämfört med K. Vi har alltså inte nått jämvikt. Uppgift B. Om systemet inte är i jämvikt, så bestäm åt vilket håll, höger eller vänster i reaktionsformen, nettoreaktionen kommer att fortsätta för att uppnå jämviktsläget. Ja, vi tar fram den här tabellen igen då. Vi såg ju här att vi fick 1 på Q och K var 5,9. Så att vi har alltså ett lägre värde på Q. Om vi kollar i tabellen. Om Q har ett lägre värde än K, så kommer nettoreaktionen gå åt höger. Tänk som minnesregel att öppningen här är ju åt höger. Så att reaktionen kommer gå åt höger tills vi har nått jämvikt. Nettoreaktionen, det är ju liksom för att reaktionen kan alltid gå i båda riktningar, men nettot är att den går mer åt det ena hållet då. Så att vi kommer fram till att Q hade värdet 1,0. Men vi vill ju att det ska komma upp till 5,9, eller reaktionen kommer fortsätta ända tills kvoten blir 5,9. Och hur kan vi öka det där värdet? Jo, vi måste ju få mer av ämnena, av de här ämnena, de vi har på högra sidan. Om mängden av de här ökar, då kommer ju värdet här öka och då kommer vi få en högre kvot. Eller om koncentrationen av de här ämnena minskar, då kommer det också leda till ett högre värde på kvoten. Så att om de här reagerar med varandra och bildar de där två, då kommer det dels bli mindre, lägre koncentration av de här och en högre koncentration av de där. Så att vi kommer få en högre koncentration här uppe, en lägre koncentration där nere. Vi kommer få ett högre värde på den här ända tills vi har nått jämvikt. Så att igen, den här reaktionen måste alltså högerförskjutas för att vi ska få upp det här värdet så att det motsvarar 5,9. Och till slut så kommer Q motsvara K och då har reaktionen nått jämvikt. Ja, en till uppgift då, uppgift 2. Exakt lika uppgift som uppgift 1, men jag har bytt ut lite siffror bara. Så att även här har vi en behållare med temperaturen 500 grader. Men vi har lite andra koncentrationer av de ingående ämnena då. Så att på uppgift A, beräkna koncentrationskvoten för att se om systemet är jämvikt. Och på uppgift B, om det inte är jämvikt, bestäm åt vilket håll, höger eller vänster i reaktionsformen, som nettoreaktionen kommer fortsätta för att uppnå jämviktsläget. Så att om ni förstod min förklaring på föregående uppgift, så försök att göra den här helt själv. Tryck paus, lös uppgiften, sen trycker ni på play för att höra min förklaring då. Ja, då går jag igenom uppgift A här först då. Jämviktskonstanten är 5,9, det vet vi. Vi ska räkna ut Q för att kolla om reaktionen har nått jämvikt. Viktigt att hålla reda på vilken koncentration som tillhör vilket ämne, så att vi sätter ordningen här på korrekt sätt så vi inte blandar ihop allting. Ämnen till höger ska ju stå längst upp. Ämnen till vänster längst ner och så sätter vi in koncentrationen på korrekt sätt då. När vi räknar ut det här så kommer vi fram till att Q är 7,5. Och 7,5, det är ju större än 5,9. K var ju 5,9. Så att ej jämvikt.
Vi ser att Q har ett högre värde än K och därför har vi inte jämvikt. På uppgift B så ska ni lista ut åt vilket håll nettoreaktionen kommer gå tills vi når jämviktsläget. Vi kan kolla på tabellen. 7,5 var ju större än 5,9. Så Q har alltså ett högre värde än K. Kan ni tänka er att öppningen är åt vänster? På den här tecknet så har vi en öppning åt vänster. Det är som en mun som öppnar sig åt vänster. Men då kommer reaktionen gå åt vänster i reaktionsformen. Och varför kan vi se här också då? Om vi har ställt upp det korrekt här då. Vi ser att det här värdet är större än 5,9. Så att vi vill alltså att det här värdet ska minska. Då kan vi antingen öka koncentrationen av de här ämnena. Att det här värdet blir högre. Då kommer kvoten mellan dem och dem bli lägre. Eller om koncentrationen av de här ämnena minskar, då kommer kvoten också bli lägre. Delar vi ett lägre tal på större tal, då får vi ner kvoten mellan dem. Så att slutsatsen här är ju att nettoreaktionen kommer gå åt vänster. Vilket innebär att om de här reagerar med varandra och ger upphov till dem där, då kommer de här minska i antal. Koncentrationen här kommer bli mindre. Alltså det här värdet kommer bli mindre. Vi kommer få en högre koncentration av de där ämnena. Det här värdet kommer alltså bli högre. Så att om de där minskar och de där ökar, då kommer koncentrationskvoten att minska. Och till slut så kommer den nå 5,9 och då har jämvikt ställts in igen då. Ja, hoppas att ni förstod det här med koncentrationskvoten och hur man räknar ut den. Och hur man utifrån den kan avgöra om reaktionen kommer höger förskjutas eller vänster förskjutas tills vi når jämvikt då. Se gärna fler filmer inom dels kemisk jämvikt eller helt andra kemifilmer då, på antingen min hemsida kemilektioner.se eller min YouTube-kanal Kemilektioner. På hemsidan finns det också uppgifter med facit, alltså med fullständiga lösningar. Det finns självrättande prov. Det finns PDF-filer till alla mina filmer. Så att gå gärna in där för att lära er mycket mer då. Tack så mycket!